filmar på skylten här. Jag följer egentligen bara med. Tänker inte synas. Det är med bara för att vara trevlig. Så tror jag att jag står här. Om jag får gissa så här. Så, man är inte så här att man bara... Nej. Nej, du har ju gått. Jag vet inte vart jag ska. Du har ju gått här förut. Du kan gå därifrån. Jag gick fram och skoja. Tror du det är dött? Och du svarade så vackert tillbaks. Det lät som en melodi. Och jag hoppades att du min kunde bli. Jag är bara en sad girl on a party. Nu är vi igång. Som ni inte ser så befinner vi oss i Nattavara City. På Hembygdsgården. Obehagligt att man nämner någon annan film, för det är inte vanligt. Jag vet. Bra snus. Ja, man gör det. Jag går in och... Men hur sjukt är det inte att du har en sminkör som är sångare också? En sminkör? Sminkör. Jag är från Göteborg, va? Jag har dragit ganska många vitsar här utan att du har flugit rakt över huvudet på er. Ja. Jag försöker alltså i min regi försöka på något sätt porträttera kanske de djupare delarna av låten som är kanske svårare, som att det är mycket glatt i yta som liksom möter den först, men sen så vill man ju där se, ta av dig masken liksom. Det är när man går in i en relation så vill man ju gärna att den man träffar, man vill träffa den på riktigt. Man vill inte att det ska gå 2 år och sen får man reda på vem det egentligen var man träffade. Den bor jag liksom, hamnade på min radar, så har jag tyckt att man känns jävligt äkta liksom. Och det är alltid kul med folk, liksom vakter som sticker ut. Det var mycket smarta, roliga texter och lite så samhällssatir nästan. Och vi har lite gemensamma kollegor och så planterade jag ett frö hos Johanna, min ljudtekniker, att jag är ett stort fan då. Och då, på den vägen var det. Sen fick, jag tror att jag fick ett DM av er. Och sen så, resten var historia. Sen sågs det bara. Så nu kan du spela igen. Aldrig sett någon dansa så förut. Undrar vad du heter och hur du ser ut. Ta de maskerna, ASAP 8. Vem fan är du? Vill veta det nu. Jag kommer ifrån Gällivare City. Är 1,73, inte 1,90. Jag kan bjuda dig på party. Vatten tänder lampan, alla går hem. Vill inte gå själv, själv igen. Jakar i Jurassic Park, behöver inte kolla klar. Du får gärna följa mig. Fan, jag gjorde sönder mitt skärp. Man del var så tillbaka. Jag var tvungen att komma ut och andas. Det var så jävla... Alltså fy satan. Så det liksom brinner svett. Just det, den är också helt tät. Ja, visst. Jag andas inte så mycket. Ja, brukar du komma hit ofta eller? Men det händer. Men oftast kring. De brukar ha julbord här. Ah, ja. Då får man komma och så äta. Ja, det är liksom... Vi kör på julbords. Ja. Köttsoppa i Nattavara. Titta va? Lagad med kärlek.
antar jag. Det är väl en stor ingrediens i det här, va? Och Margit och Marie. Först ska vi väl smälta mat och vi har fått köttsoppa med klimp, vilket var jävligt gott. Så nu ska vi ta en liten kopp kaffe. Vem är som skriver texten i låten? Det är som ett verk av alla. Ja. Ja. Och nej, men sen ska vi väl se vad de hittar på. Det är ju som en... man vet ju aldrig vad som ska hända i den här videon. Till ett hus och spela in lite ledsamma scener. Såg du nere på Ica-björnen? Du stod och kollade på torkat kött. Jag gick fram och skojade. Tror du det är dött? Det går ganska bra. Vi har beslutat att för att få fram rätt känsla i den här scenen så måste vi ha alldeles här. Men det är kallt. Om han följer efter dig nu, då har vi köttet. Vad har du där? Ja, den ska snabba. 1, 2, 3. Ta av maskerna, ASAP. Vi kallar det här för sånt. Kom för dig. Vi börjar med 1 och 3. Vi kommer snurra, alltså det hållet. 1, 2, 3. 3-6, det kan bli en dag. 1, 2, 3. Ja, det är sant. Det här kommer bli så bra ju. Kan ju. Dag 2. Ja, men... Kolla hur bra det går för oss. Ja. Vadå, nu tycker jag att det går så jävla bra. Putta han undan mig. Jag färdig med dig nu, grabbar. Hon kommer gående. Och sen säger hon... liksom, fixar hon, startar hon den? Nej. Vi kommer nu göra, filma i stående format. Ett modernt format som slog igenom i TikTok 2018. Du håller på här och du går förbi. Och du svarar inte på vem fan är du. Yeah.
till. Lägg dem. Lägg dem. Vad gör ni här? Ja, det är en jättebra fråga faktiskt. Gör saker tillsammans ibland. Då är det lätt hänt att man hamnar här. Ute i skogen, mitt på en väg. Ja. Hur kan det komma sig att vi har gjort en låt? Kan man kanske undra. Ja. Vi blev väl kära i varandra? Absolut. Precis. Det här är ju vårt första samarbete. Mm. Och vi har ju inte velat göra det med vem som helst. Vi har ju som gått och väntat på den här speciella. Mm. Den första är speciell. Jag har också, jag har heller aldrig gjort ett samarbete. Jag har aldrig, alltså jag har ju... Samarbetat runt. Jag har samarbetat runt liksom. Såg dig nere på välkomna. Du stod och kollade på torkatje. Jag gick fram och skojade. Tror du det är det? Välkommen hit. Och du svarade så vackert i bak. Det lät som en melodi. Och jag hoppades att du min kunde bli. Jag vill att du ska... Du är ledsen. Ja, utan anledning. Jag bara... Ja, men vad fan där? Det var väl ändå... Fanta ledsamt. Tror du? Lämke! Vad säger du? Om du vaktar på det? Ja, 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 absolut. Och så kommer Miriam att betala och... Jag vet inte riktigt, det är någon shot här. Miriam, kommer du gå till kassan nu eller? Jaha, alltså, är det nu jag ska göra det? Ja, jag vet inte, det var det jag tänkte. Jaha, men vad fan, det är ingen som säger action eller någonting. Så var bingolottan klar. Han spelar glatt för dig. Nu bad ju... kamera, mannen och kvinnan och så säger något kul. Ja. Säg du. Jag tror det är lika att stänga av den. Jag har ett skämt. Ja, fan el. Det här var bra. Jag har en seriös fråga. Och om du säger ja så blir jag väldigt glad och jag kommer dammsuga också. Alltså, jag kommer dammsuga också. Ja, så frågan kommer nu. Jag har fått låna dammsugaren. Så vi kan göra sönder ett paket med cornflakes och filma i slow-mo när vi... Eller? Jag tror vi ska göra det. Och sen så dammsuger jag. Det var väldigt kul att ni ville komma. Ja. Det var så kul.